ut med sin fantastiska röst. Så han är här nu ikväll igen, beredd att gå in och ta hand om er. Marcus Håkansson! Wow! Ja, han ser lite sleten ut. Ja, lite sliten är han. Har haft en jobbig vecka? Ja, så är jag förkyld också. Aj då, ja, just det. Det då får ni ta det lite lugnt då. Och ni, låt han vara i fred ett tag nu då, tjejer. För det är ingen mening, han ska kyssas ändå nu. Så att, men jag ser att, hur många har du hunnit, eller jag tänkte, har du fått någon kontakt med någon efter din marknadsföring förra veckan? Upp med en hand, alla ni som har varit med mig. Ja. Nej! Och det var så dåligt, hon urolater där, har du... Herregud, du tänker lite brett och vitt sådär, ja, det tycker jag härligt. Måste tänka på alla. Ja, klagar de på ungdomar nu för tiden, herregud, jag har en riktigt bra känsla på det här. Marcus, kul att ha det här igen. Sen vet jag att du var tillräckligt smart också för att titta igenom nästa veckas allsångslåta. Så tänkte du att det är lika bra att vi bäddar för detta nu, för jag känner att jag har inget jobb kvar nästa sommar nämligen. Nej. Du har kommit hit, så att du vill känna lite grann på hur det är att få riktigt ta hand om det här, eller? Ja, alltså den förra låten kunde jag inte så jävla bra, så... Nu kör vi en som jag kan i alla fall. Lite bättre. Ja, det är lätt övertygad. Vad har du valt för någon? Änglahund, jag sjunger på skånska och så. Skånes kan man säga nationalsång är det ju. Ja, precis. På vilken sida finns det du? Det vet jag inte. Du behöver inte texten kanske? Jo, lite kanske. Lite kanske, ja. Ja, du kan inte bara få lite. Antingen får du hela eller så får du skita i det. För den står hela. Men ska vi köra den? Änglahund, jag tror att bandet är med på detta också. Så tar du min roll så följer jag med om du vill. Okej? Okay? Håller ner lite mikrofon där. Ja, men ja, Marcus. Okej.